Underhållning blir det redan nu. Och det är av en man som började sin yrkesbana som ingenjör fast rätt snart kom på andra tankar. Och tur är väl det. För annars hade världen gått miste om karaktärer som Blackadder och inte minst Mr. Bean. Jag talar förstås om Rowan Atkinson. Som bland annat har sagt att Mr. Bean inte alls är dum och elak utan helt enkelt bara inte lämpar sig i vår typ av samhälle. Fast jag är inte så säker på att jag håller med.